Det finns en sorts fotografi som jag menar att många underskattar svårigheten med. Och det är när vi talar om ögonblicksbilder. Och med det vill man mena att man har någon slags fotografiskt frikort för att vara hur klantig som helst. Jag håller inte med. Välkommen till Fotografins grunder. Jag heter Urban Anjar och vi befinner oss just nu i det ställe där jag tänker bygga upp min fotografiska ateljé och lite utställningsmöjligheter och sådär. Just nu är det ett förråd för gamla möbler och flyttkartonger och sånt där, så att jag har en del jobb framför mig där. Men det är inte det vi ska prata om idag, utan om det här med att fånga ett ögonblick. Och det är högst aktuellt för er som går fotoskolan här och vi jobbar just nu med att fotografera människor, och ögonblicksbilder är definitivt ett sätt att fota människor. Vi kan ta ögonblicksbilder på djur och så också, men människor är vanliga motiv där vi pratar ögonblicksbild. Och det här med ögonblicksbilder, det är nog bland det allra svåraste man kan ge sig på när man ska fotografera. Det kräver kunskap. Men inte bara kunskap man kan läsa sig till i böcker eller lära sig på YouTube-klipp eller så. Utan det är mycket frågan om erfarenhet, människokännedom, lite psykologi. Men för all del också god teknik med kameran. Och som vanligt handlar det om att träna och träna och träna. Det är ingen som är född med den här förmågan. Och vad det handlar om är ju mycket att kunna förutse vad som kommer att hända. Och då vara beredd. Och vara beredd handlar kanske om att placera sig rätt. Att ha kameran framme. Inte nedstoppad i kameraväskan, det tar för lång tid. Ha ögat i sökaren och fingret på avtryckaren. Då kan man vara beredd att fånga ett ögonblick. Att placera sig rätt handlar också om att hitta rätt bakgrund. En bakgrund som gärna hjälper till att bygga upp bilden, men åtminstone som inte ställer sig i vägen för ditt motiv. Och förstås att ha rätt inställningar på kameran. Det behöver inte vara komplicerade inställningar, vi kommer långt med lagom långt skärpedjup. Och kanske varken jättekort eller jättelångt. Men vi måste ha medveten tanke om våra inställningar också. Och sen handlar det då om att vänta in att det ska hända och trycka av. Vi talar om the decisive moment, det avgörande ögonblicket. Och det var Henri Cartier-Bresson som myntade det uttrycket. Och han var ju en av de första största mästarna på just det här med ögonblicksbilder. Några idéer om man nu vill börja och känna på det här med ögonblicksbilder, så är det väl att vi har ju våra ritualer och rutiner. Det finns vissa saker vi gör rutinmässigt varje dag. Det finns andra saker som återkommer årligen. Vi blåser ut ljusen på födelsedagstårtan, vi korkar upp bubblet på nyårsafton och så vidare. De där grejerna kommer igen och det är ju ögonblick som man då kan fånga. Det blir också lättare att fånga ögonblicket när man har sett en person förut. Vet att de har sina tricks och vanor och sådär. Som de ofta upprepar. Kan man också vara redo med kameran. Sen är det klart, vi är bara människor och knappt det. Hur hanterar vi olika frestelser? Bara en sån enkel sak som ett ställ med reakläder längs gatan. Vissa går rakt förbi, andra stannar till, bläddrar lite, konstaterar att det fanns ingenting som passar om och så knallar de vidare. Det kan bli en bild. Svårigheter och hinder av olika slag
är också någonting som vi hanterar. Kanske inte minst nu i coronatiden när vi inte heller vill komma för nära varandra. Det här var då allt från fotografins grunder den här gången. Jobba vidare med era människobilder och jag ska försöka hinna få ut ett litet klipp om porträtt också, som är ett annat alternativ när det gäller det här att fota människor.